Bästa repliken igår var ju: jag hörde ett gnissligt hjul. Den lilla roboten som hade ett gnissligt hjul. Yeah. Och så fixade han den. Dio. Squeak on. Best line ever. Jag läste att det var J.J. Abrams som gjorde rösten till honom. Klockrent. Med den lilla tidbiten säger vi hej och välkomna till Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så ska vi avsluta den här storiesmånen med att prata om Rise of Skywalker som vi var och såg på bio igår. Yes. Premiären. Eller ja, precis. Ja, när vi spelade in den här podden. Vi släppte den på söndag. Men för oss var det här igår. Mm. Och vi har ju inte pratat om den i sedvanlig fashion. Nej. Det är inte så lätt det här. Nej, jag har pratat med någon. Jag typ så här, elever i skolan som kom och frågade mig: vad tyckte du? Jag bara: I'm not gonna tell you. Ja. Tur att taxiresan gick fort så att vi inte behövde sitta i tystnad alldeles för länge. Nej, det hade varit för svårt tror jag faktiskt. Vi kör ju lite spoilerfritt så här i början. När vi pratar lite generella tankar och så, så oroar inte vi säger till när spoilervarningen kommer. Det är en sån en film också som kan vara väldigt svårt att prata om utan att spoilera. Det kommer nog vara ganska kort för att det är ju den sista delen i liksom en trilogi. Jag kan ändå prata lite grann om det utan att spoilera. Ja, men det gör vi. Vi försöker vårt bästa. Var ska man börja? Detta är ju sista filmen i Skywalker-sagan. Episod 9. Episod 9, en film vi aldrig trodde vi skulle få egentligen för bara några år sedan innan Disney gick och köpte allt vad rättigheter är och så här. Jag kan ju bara prata kanske lite grann. Ni som har följt podcasting och har gjort de senaste avsnitten just om Star Wars vet ju vilket massivt Star Wars-fan jag är i alla fall. Hur jag har växt upp med det här och så. Och generellt sett vad jag kan nämna om filmen, om vi ska börja nämna det negativa först. Jag tycker för det första var den väldigt slarvigt skriven. Jag tyckte det var väldigt hoppigt i manuset och så här, och jag tyckte filmen i sig rörde sig framåt på ett enormt snabbt sätt. Alltså scenerna skulle behövt andas lite grann och så här mer än vad de gjorde. Men generellt så innehöll den karaktärscener och fina stunder som jag som fan faktiskt verkligen uppskattade. Jag blev berörd av den här filmen flera gånger och så. Så att överlag så fick jag en positiv upplevelse av den här filmen och som en avrundning på allt vad Star Wars är nu på detta sättet i alla fall och så kan jag säga. Jag håller med. Överlag så är jag också positiv. Jag tyckte alltså så här, vad man än säger om den här filmen så är det ju ögongodis deluxe. Ja, alltså, det verkligen. Är så jävla snyggt gjort. Alltså allt från musiken till setdesignen till liksom kameran, allting är ju flawless. Väldigt liksom. Vackert att titta på. Mitt största problem är att den här filmen kändes som en uppföljare till Force Awakens och inte till The Last Jedi. Det kändes som att en mittenbit av JJ's version fattades. Och vissa storybeats, alltså hade han fått bygga upp dem i en andra film så hade det känts mycket mer earned i den här tredje filmen. Det var så tydligt att JJ hade liksom en plan från början och att detta var slutet på hans plan, men han fick inte göra mittenbiten. Och hade han fått göra mittenbiten så hade ju den här filmen säkert känts mycket starkare, alltså mycket mer förtjänad än vad den kändes liksom. Mycket grejer som man kände liksom att ja, det här ville ju JJ leda till, men Ryan byggde inte upp till det, så att det är liksom det kommer från ingenstans liksom. Och det, filmen skadas ju lite av det. Sen kan man ju koppla bort det om man vill liksom. Alltså så här, om man älskar du Force Awakens så kommer du alltså känna igen stilen i denna, för liksom Force Awakens så tyckte jag denna var väldigt rolig och underhållande, färgglad, liksom det här energin som första filmen hade som jag inte upplevde fanns där i tvåan liksom. Nej. Så att gillar man verkligen Force Awakens tror jag att du kommer att gilla denna, och hatar du The Last Jedi så kommer du också vara positivt överraskad. Men älskar du The Last Jedi så kommer du nog bli besviken på denna, som den där är typ
en grej som carries over nästan, ja. Och sen, sen ignorerar han den ganska frisk, tycker jag. Ja, för jag tycker det känns som en blandning rent innehållsmässigt, som ni sa, liksom det här mycket som J.J. Abrams skulle bygga upp till om han liksom fick göra alla, ja. Man säger så. Och sen samtidigt är det ju väldigt mycket som är, som vi pratade lite innan om, just retconning, alltså ändra vad som hände i The Last Jedi, som fick mycket kritik och som fans verkligen hatade, för att sedan kanske antingen förklara det i denna, eller bortse från det liksom. Så det finns ju definitivt mycket av storyn som bara en motreaktion mot vad Rian Johnson då, som gjorde tvåan och skrev tvåan alltihopa. Ja, alltså reaktionen från det, så är det ett svar på det helt klart. Men jag kan ju säga, jag rekommenderar definitivt gå och se den på bio, för det var ju liksom en mastig upplevelse, och det var liksom en underhållande stund på bio. Alltså, jag var ju definitivt inte underhållen. Nej, och jag var inte uttråkad liksom. Sen önskar jag att filmen gjorde vissa grejer och hade vissa grejer som den inte hade, men jag menar, that's life. Och jag tycker det är en film också som jag liksom bara hört vissa sådana här recensioner på YouTube, så alltså man ska inte gå in för mycket i varenda mikroskopisk detalj på vad som händer i den, utan man kan faktiskt njuta av den som en äventyrsfilm. Precis. Och som ett avslut för sagan också liksom. Sen finns det kritik för andra delar så, och det gör det med manus och så, men för generellt sett så bara för upplevelsen och så här, och för äventyret, så tycker jag man kan se den. Star Wars fansen är inte direkt de mest förlåtande fansen. De är ju sådana som kan sönderhacka varenda liten detalj. Ja, men det är precis som tar saker väldigt, väldigt bokstavligt ibland, lite för mycket, varenda lilla grejer. Och säger jag som ett jättefan. Men det roliga är att Star Wars-fans är ju väldigt så här back and forth med vad de vill ha. Alltså, de klagar på en grej och sen får de det, och så klagar de på det liksom. Alltså, för det största liksom var ju med Last Jedi, var liksom att det där är för mycket risker, för mycket liksom så här. Och sen för denna kritik för att it plays it safe liksom. Man bara, ni kan inte ha det på båda sätten liksom. Ni måste det är det jag tror, så hade JJ gjort alla tre, så tror jag vi hade fått en väldigt, kanske säker men väldigt underhållande trilogi som hade varit en bra homage till liksom originaltrilogin, även om den kanske hade played it a bit safe. Men safe för mig i denna fall, just i denna filmen kändes mer bara som en liksom trygg Star Wars känsla på något sätt, snarare än att det inte var så mycket risker, för jag gillar verkligen många, alltså hur de behandlade karaktärerna, hur det slutade för vissa av karaktärerna, så jag gillar verkligen det, eller hur de var inkluderade i storyn liksom, och även vissa nya karaktärer och så. Så på det sättet safe, men samtidigt för mig mest familjärt på något sätt, och det var väl det de försökte uppnå och visa på, och för mig funkar det, kommer absolut inte funka för alla liksom. Men överlag positiv. Och jag har choked up, kan jag säga. Absolut, jag hade tårar i ögonen flera tillfällen under de här filmerna. Jag blev tjock i ansiktet vid ett par tillfällen också, kan jag säga. Ett specifikt för mig som vi snackar om. Det tar vi i spoilers. Delen kommer man en halvtimme längre. Vi har inte sagt prata om det. Men som sagt, det här är ju it's a complicated movie. Många olika känslor som man har med de här filmerna. Det har varit en svår väg dit, och man måste ta det i consideration när man kollar på en sån här film som har alltså som har varit en väldigt svår väg fram liksom. Ja, två av de skälen, ett skäl primärt är ju att de hade ingen enhetlig syn på vad de här tre delarna skulle bestå, vad skulle hända i varje del, vart ville vi komma med karaktärerna. Och det är nog det största felet de har gjort. Och det är ett jättestort fel. Sen det andra som de faktiskt inte kör så mycket åt, det är att Carrie Fisher gick bort, Princess Leia gick bort efter de hade gjort färdigt den andra filmen. Hur löser man det? Och det kan du såklart inte styra, utan då kan man hitta en lösning på det på ett sätt. Jag tyckte ändå de löste det hyfsat okej liksom. Det tyckte jag också. Definitivt, men som sagt, min stora issue med alla de här filmerna, de här nya, är att de inte hade en plan från början, var de ville ta storyn. Alltså de kan ju inte säga vi ska göra en trilogi och sen inte bara men vi bara wing it för första filmen och sen så bara hittar vi på vad som till tvåan och sen trean. Nej, man kan ju inte göra så, det liksom. Alltså, det är en sak om du startar ett franchise och du kanske gör som den första original Star Wars-filmen, du vet ju inte hur framgångsrikt det kommer bli, och vi gör en film sådär. Men det är Disney, du vet du ska göra tre delar, du planerar. Precis. Och då menar jag inte att varenda dialog ska vara skriven. Det är inte det jag menar, men inte ändå ha en huvudtanke, vart vill du komma med karaktär om vi vill komma med storyn och så vidare. Oavsett vem som regisserar och så, du måste ändå ha vissa saker så du faktiskt når i mål i slutet lite grann. Så, och där har ju Disney ingen annan att skylla än sig själva faktiskt liksom, i det läget. Nej, det är så jag känner.
Men ja, men där är det ju en rekommendation från oss. Ja, det är det. Det är det faktiskt. Det är det ändå. Det är det ändå. Jag tycker den har fått faktiskt oförtjänt mycket kritik när jag läst från tidningar. Så det tycker jag faktiskt, jämfört med hur den faktiskt är sett på duken. Så. Mm. Ja, ska vi hoppa in lite spoilersnack? Yes, yes. Stor varning här för spoilers nu. Spoilers. Spoilers. Ja, var börjar vi? Vi kan börja från början. Ska vi ta det från början? Ja, men det kan vi göra. Alltså, för det, menar, det första är ju att Palpatine är tillbaka. Liksom. Ja. Ja. Och det är där, bara där, bara där känner jag att det hade JJ lett upp annorlunda. Jag tror han hade avslutat sin andra film med liksom typ oh, holy shit, Palpatine är alive. Liksom. Jag tror faktiskt inte ens han hade gjort det. Jag tror han hade haft Snoke kvar genom hela trilogin och dödat han i slutet. Jag tror inte han hade tagit in Palpatine om inte Snoke hade dött i andra filmen. Det tror jag faktiskt inte. Han har ju sagt i intervjuer att Palpatine var alltid tänkt att skulle komma tillbaka. Det tror jag inte riktigt sagt, på. Men där löser de ju det genom när han kommer till den här planeten. Får man ju säga att han basically Palpatine gör Snokes kloner. Precis. Och att det var bara en puppet för liksom Palpatine då. Så jag menar, visst, där löser de ju ändå den tråden. Bara en visuell lösning och så. Och sen, men att sen att Palpatine är tillbaka, det får vi inte riktigt förklarat heller. Nämner det lite så här, kloner, Sith magic eller så här. Så. Filmen lider ju mycket av det här att that just happened. It's just the way it is. Here is this. Det var lite det jag kände med manuset. Att det är många sådana här bekväma lösningar och väldigt, eller som du säger, man bara liksom du bara är på det här sättet. It's a feeling. Det var den mest cringe i hela filmen. Det är ju också han som har skrivit Justice League, som har skrivit den här filmen. Ja, Chris Terrier, alltså hur för... Han är ju inte riktigt den bästa skribenten där ute. Nej, hur han fick ju Oscar för Argo. Men sen efter det så vet jag inte varför den här mannen får jobba. Han gav upp efter. Han bara, jag vill inte norskan och behöver inte göra det. Jag ska nog inget. It just happened. Nej, men jag tänkte lite på det om när Palpatine kom tillbaka. Det fanns en serie under 90-talet just med Star som hette Dark Empire som var ganska bra, tycker jag, för läste den mycket och så. Men där kommer kejsaren tillbaka i form av kloner och liksom att hans ande då dör, han så hans ande kan gå in i en annan kropp och så. Och det hänvisar de till lite grann också sen i nu är vi på slutet, liksom. Han säger det till Rey att han kan gå in i hennes kropp om hon dödar honom och så vidare. Så det är väl lite hint till sånt kanske, men jag kan också tänka mig att de faktiskt har kanske förklarat på ett sätt men har försvunnit i klippningen lite grann också, för det känns som den var extremt väldigt snabbt klippt den här filmen, alltså för att ha det så snabbt som möjligt, så komprimerat som möjligt så här. Och detta är en film som gärna fått vara en kvart längre, bara för att vissa scener, inte för att det skulle vara mer scener så kanske, men just att de skulle vara lite längre, låta saker andas lite mer kan jag känna. Det gick i sån rasande tempo liksom, men det hade varit fint att vissa scener bara var lite längre liksom, behöver inte vara så jäkla bråttom. Kanske alltid kommer en director's cut på Blu-ray. Kanske vi får se. Ja, nej, men precis. Så då får vi ju mötet mellan Kylo Ren och Palpatine. Och Ian McDiarmid är ju alltid rolig som Palpatine. Det var kul att se honom. Precis, det var kul att se honom. Han såg jävligt badass ut. Den var blind och liksom så. It was cool. It was a cool visual. Jag älskar liksom också att vår trio är tillbaka tillsammans. Alltså, för det var ju det också som vi liksom störde oss på Last Jedi. Liksom att de separerade de karaktärerna som funkade så bra ihop. Och det fixar de ju också i den här att de var, skådisar är faktiskt tillsammans för typ nästan hela filmen liksom. Jag gillar det också. Väldigt trevligt. Och det är mycket så här liten jakt på de här föremålen, de här wayfinders och vissa personer och så vidare i början på filmen. Och det kan ju vara liksom också lite så här rörigt liksom, nu ska vi hitta den, nu ska vi dit, nu ska vi göra detta och detta. Men jag gillade ändå lite den här äventyrskänslan man fick av det, och med, som du sa, med gänget ihop och så här. Och jag gillar också humorn emellan dem och så här. Oscar Isaac som Poe Dameron hade lite mer att göra här, han var lite roligare lite så, jag gillar verkligen det. Och att C-3PO får en viktig del i storyn då, de ska översätta den här dolken och så. Jag bara gillar det liksom, gillar de smög runt i den här staden och C-3PO hade det här över sig, lite hoodie och liksom vad de skulle gömma. Alltså, jag vet inte, det var bara en rolig äventyrskänsla under precis, den delen. Så det var, alltså igen, för harpa på The Last Jedi som vi gillar att göra liksom. Men det är också så här att där, den utspelar sig basically på skepp
skeppet och sen liksom på typ en annan plats eller typ två. Medans här kändes det verkligen som man fick uppleva världen igen liksom. Ja. Typ fick se massa olika creatures och roliga färgglada grejer och sånt. Det kändes Star Wars-igt och roligt. Jag gillar det också. Jag gillar också alla praktiska effekter, praktiska dockor och masker och sånt. Det är jättekult och så. Och sen måste jag bara nämna Daisy Ridley som är jättebra i den här verkligen. Jag vet många har klagat på henne i de andra filmerna och väldigt stark i kraften, bla bla bla. Men jag har alltid gillat henne som skådespelare och jag har alltid gillat som en, alltså som karaktär ändå. Ja. Va? Det har inte varit något som har varit ett hinder för mig, som vissa sitter bara arga på henne hela tiden när de ser de här filmerna. För jag tycker hon har en sån charm på något sätt. Hon är så duktig som skådespelare. Va? Man bara, ja, köper det liksom. Jag gillar verkligen henne som huvudkaraktären i den. Så jag kan gärna hålla med om det, alltså att hon kanske är lite för overpowered. Alltså men den här filmen har ju slagit in koden upp ner vänster av och har start. Alltså det har han gjort liksom, och för att få liksom, och alltså man kan tänka att det är mycket väldigt convenient liksom. Alltså typ nu kan Ray liksom heala folk liksom från typ ingenstans. Man bara ja. Nu är det en grej liksom, alltså vad var det innan liksom? Men det är det jag säger, det är liksom till, skill tree. Precis, healing. Nej, men det är liksom så här, jag tycker alltså det är kul när man introducerar en ny grej liksom i sista del av någonting liksom. Alltså det här hade kunnat lösa väldigt mycket problem back in the day liksom. Men jag har problem med, men du måste ju ändå kunna introducera nya grejer, för annars kan du aldrig göra någonting. Jag tycker man kan göra det lite snyggare. Alltså lite mer etablerat, inte bara liksom så där i sista filmen liksom, att nu kan vi heala människor. Det kändes, alltså, och det är liksom ett såhär bara heala lite så, utan det är liksom massive stab wounds by lightsaber liksom. Det är ganska game changer grej liksom. Ja, det är det. Men jag, som sagt, eftersom det har gått lite tid mellan då Last Jedi och den, och när vi ser Rey första gången, så får vi en sån här Avatar The Last Airbender. Hon mediterar där uppe i luften med stenarna och grejer, så då får en indikation också att hon har lärt sig mer av Leia och så vidare och så här va. Så jag hade inget problem med det, och det här force healing har varit med mycket i, alltså, i andra etablerade Star Wars-grejer och så, böcker och spel och så därför jag hade inte så mycket emot det riktigt när det var det. Och det känns som en naturlig del av the light side på något sätt, av kraften också. Så det är inget sådär som det kände jag också liksom, även om jag inte har läst och sånt, jag visste inte. Nej, precis, jag har inte heller någon knowledge. Men sen håller jag med dig också att den är full av bekväma lösningar, bekväma sådana här situationer, för det är ju verkligen det, att de största problemen med manuset. Ja, det är såhär, när han skulle hitta den wayfinden och bara lägga den sönder, så bara but there's two! Jag vet, men det finns alltid smartare typ såhär grejer, och alltså istället för bara liksom såhär här, eller där, eller såhär, så kan man ju såhär göra det lite mer intricate liksom. Men det är såhär, lite nitpick, alltså det är sånt som jag också kan liksom såhär, ja, I enjoy it liksom, även om man kan klaga på det. Vi har fan scavenger hunt. Precis, det var ju ett fetch quest liksom. Ja, och mitt i det så får vi tillbaka Lando Calrissian, äntligen tillbaka och så. Och, and he lived! Han klarar sig, hur öppnar han klarar sig. Men jag vet inte, vad mysigt att säga Billy Dee Williams igen. Han var samman. Så glad, man såg hur glad han var att vara tillbaka. Ja, han har ju alltid sagt att han ville komma tillbaka i de här nya, så det var smart att ta tillbaka han så. Och han lät väldigt mycket som sig själv. Tyckte jag. Så såhär, i vissa såhär, åldras ju väldigt i rösten, men hans röst var ganska lik hans röst som hade gärna haft mer av honom, mer om han hade varit mer integrerad i handlingen än bara liksom så här lite kom in lite då. Jag hade gärna haft mer av honom, men det var väldigt kul att se han igen verkligen. Jag frågar ju typ de flesta förutom dig, Johan. Alla missade, men såg du John Williams cameot? Det missade jag. Vad var det? För alla andra missade också, men jag såg det. Vad var det? Han spelade bartendern i en scen i början. Ja, men det var sånt. Det. Han har ett sånt öga, speciellt och öga. Och sånt. Det var John Williams. Jag såg det direkt, jag bara alltså var det ingen som märkte cool. En annan cool, väldigt snabb cameo också, det är slutslaget då när Falcon kommer in där, så ser man en äldre herre sitta i de här kanonerna och han säger nice shot Lando, och det är ju faktiskt Wedge Antilles från de andra, den här rebellpiloten som vi nämnde innan. Det märkte jag då. Så det gillar jag. Det
sen har vi lite nya karaktärer i denna. Vi har ju den här rolig creature, den här lilla tinkerern. Han, ja, precis. Tyckte jag var väldigt rolig. Ja. Och även då den här lilla roboten som när någon skulle, ja, precis, när någon skulle röra han, han bara, oh no thank you. Ja. No thank you. Sjukt ball. Jag skrattar då. Oh, vad bra, vad bra. Och sen gillar jag också Kerry Russell, hennes karaktär Sori Bliss, som har den här hjälmen på sig hela tiden, som har en historia med Poe Dameron och så. Precis. Fastän hon har hjälmen på sig i princip, får man ju säga, hela filmen, man ser ögonen och så. Så gör hon ändå rätt mycket med det. Jag gillar hennes attityd och så här, absolut, gillar mellan Poe och henne att de har historien och så. Så hon, det är nästan mest att göra kanske på det sättet också i handlingen av de nya liksom. Så jag gillar henne faktiskt och så. Ja, Dominic Mann, hans karaktär var ju väldigt De visste inte riktigt vad de skulle göra med. Det var liksom typ bara, okej, det var ju bara för att han skulle få vara med i Star Wars liksom. Men det var inte så mycket. Jag älskade att de tog tillbaka, att Harrison Ford kom tillbaka. Ah, på alltså, tal om tear up moments. Det var, alltså dels var jag bara överraskad att han kom tillbaka, för att han var basically liksom done med det. Så jag gillar verkligen att han ändå bryr sig om, alltså, ja, sitt legacy så pass mycket att han valde att komma tillbaka till och göra... Det var en av de bästa scenerna i filmen. Jag blev genuint rörd. Jag gillar verkligen hur Calorin bara stod där och bara tittade ut över havet och så bara hör man bara hey kid, ja, sådär, alltså, och man ser inte en sån och så bara vänner och så. Och bara... det var fint. Så jag blev helt klart rörd. Det var alltså det smarta sättet att snäppa ur honom sin liksom grej. Alltså så lite så full circle för den karaktären liksom. Det var ändå, man trodde ju ändå att de skulle gå mot en liten redeeming story The Last Jedi innan de sket i det liksom. Och då tänkte man liksom, hur ska de kunna göra det här? Men jag köpte ändå det här i denna filmen. Jag tyckte ändå det funkade för mig ändå. Han är Zuko liksom. Avatar, det var så. Han är inte Zuko, det är sant. Så shout out till alla som har kollat på Avatar The Last Airbender. Amazing stuff. Men ja, men jag gillar den, för det var så fint hur det speglade det från Force Awakens. Det här med handen på ansiktet liksom och så, och att de integrerade då ju Leias död till det också, och så vidare. Jag tyckte ändå de löste det snyggt och det kändes ändå naturligt. Jag vet, många har inte sagt att de inte gillar det och så att han blev god mot slutet, men jag menar, nej, och det är ju redemption arc som Darth Vader har liksom. Men jag tycker det funkar jättebra. Adam Driver är bara så bra. Alltså han spelade bra, och man köper det så. Och på tal om just den scenen så tyckte jag den var sjukt imponerande. Det är ju då The Death Stars ruiner som de hoppar omkring i liksom. Och coolt. Men är det var det andra Death Star eller första Death Star? Nej, första. Förlåt, andra. För då var vi Ender. Ja, precis, det är Ender. Nej, men så att det var jävligt visuellt maffigt. Ja, och jag älskade innan, för duellen var sjukt cool. En av mina highlights som filmen, duellen där ute bland vattnet. Men jag gillar också när Rey tog sig in genom hela vraket, och sen samtidigt i bakgrunden så börjar John Williams musik återigen helt enastående genom hela filmen. Men just när de går där igenom så är det samma låt som en av Darth Vader dör, när de tar av han masken och så vidare, Return of the Jedi. Och det var bara så snyggt hur de spelar Darth Vader temat i bakgrunden tills de såg då kejsarens tron och så här liksom. Jag gillar verkligen det var coolt. Och sen får vi en liten Dark Rey där också innan hon har en liten duell med sig själv, att hon är rädd för att falla till den mörka sidan. Och jag gillade så, det var lite cringe när hon väste mot sig själv. Det var lite Ian Holm. Det var ett Sagan om ringen moment. Och det var typ så här, alltså lätt ett homage till Sagan om ringen. Ja, det får man nästan säga. Men det var typ exakt samma scen alltså. Jag har inget mot liksom att hon ser en mörk version av sig själv. Jag tyckte det var lite kul faktiskt, men vi så här, liksom okej. Okay. Det är typ den scenen jag inte är jätteförtjust i Sagan om ringen heller faktiskt. Just där i en Holm gör så liksom, att han bara helt plötsligt bara, ja, men det, typ, får huggtänder och grejer och så det inte liksom, it's weird, it's cool. Men nej, men det är snyggt med duellen, snyggt med också att Rey liksom bara ifrågasätter sig själv där efter den så. Och vi får ju reda på där stora att Rey då är en Palpatine då liksom. Vilket jag är lite iffy på the details här då, för att om Palpatine är då Reys grandfather, så att
vem, alltså vi vet ju inte vem hennes föräldrar är, men då måste en av dem ha varit Palpatines son eller dotter. Ja. Mm. Ja, men det, vi vet inte vilket. Nej, liksom. Nej. Och det trodde jag också att Palpatine skulle nämna lite ja. Mer liksom att ja, men min dotter och ja, så här, precis, och hon jag, vill inte ha med mig och, alltså någonting, ja. Men han mm. pratar om sin eget barn som ingenting. Nej, för han basically dödar ju dem också. Ja, liksom. Ja. Och då att, kan man ändå motivera det kanske på något sätt. Ja. Så det var också lite så här konstigt inskrivet. Och så där. Men jag gillar, för det var ju på den här Star Destroyer hon fick reda på när de mm. räddade Chewie och så liksom. Men att det fick nästan lite Empire callback där när hon fick reda på det, precis ja, som precis. När Luke får reda på vad vidare hans ja. Far. Just att hon funderar nästan på att hoppa där från skeppet, precis ja. Som Luke då i Cloud City och så vidare. Så att jag gillar lite det och så. Men som sagt, rent logiken bakom det, när hade Palpatine barn överhuvudtaget ja, och så vidare, det är verkligen inte fullt förklarat och så. Nej. Så att det är också något som hade mått bra av att bara liksom förklara lite mer. Det behöver inte vara värsta grejen om det, men ändå nämna det lite mer. Och ifrån Palpatines sida också nämna det lite mer, så det var konstigt. Det var en väldigt cool också lightsaber fight mellan Kylo och Rey när hon är på det skeppet och han är i staden. Och att alltså, där, hela den här grejen, visst den är konstig, jag förstår inte riktigt den, but it's cool. För det var ändå kul, alltså, så här, att ja, de var på olika ställen och så kom där in liksom så här, ja, frukt eller vad det nu var, eller från säcken de ska sönder i skeppet liksom och sånt. Det var det, visuellt var det jävligt häftigt i alla fall. Ja, men det är precis som tog det från The Last Jedi idag, att du kan på något sätt alltså föra genom material och grejer genom kraften till vad den andra personen är och så vidare. Den går de ju extremt mycket längre med i den här filmen liksom. Lite väl också som sagt bekväma lösningar på det sättet i den. Men jag tyckte också att det var en cool idé bara inte i klippningen också, just den duellen där. Jag tyckte det var ganska häftigt. Sen var det ju ganska badass när hon bara sätter bak sitt svärd bakom ryggen i slut och Kylo bara tar upp det lite. Det var fan coolt alltså. Även om det är convenient så var det fan en badass moment. Att det bara Jo, men det var det. Men som sagt, så vi har ju det att de använder vad de kan med Carrie Fisher materialet och de försöker få ihop det så gott det går liksom, och på det sättet funkar det, tycker jag ändå rätt okej. Ja, och sen går hon ju bort och använder kraften där för att just försöka vända Kylo Ren i duellen där och så vidare. Och bara tyckte jag sen, det blev ändå emotional sen, alltså sjunker över liksom, hon ligger där och de pratar om deras prinsessa har lämnat dem, och framförallt Chewies reaktion. Det fixar inte jag riktigt. Det blev ledsen. Det var min också, för att alltså, det var så sjukt här. Den snubben, han har fucking förlorat alla. Alltså det är verkligen, alltså, man tänker hur långt han har varit med och liksom typ så här, verkligen han har förlorat typ alla sina vänner liksom. Alltså, och han sålde det också liksom, hur han bara liksom föll ner på knä och liksom typ bara liksom så här, alltså det var hårt, det var man kände liksom bara fan vad han har förlorat mycket alltså liksom, och det var, och inte bara i storyn, utan man kom ju till att tänka på att hon finns ju faktiskt inte längre här bland oss, hon hade ju en väldigt så här, skön personlighet och så, intervjuer och allt vad hon har gjort och så här. Så man bara liksom, det bara kände sig det är så sorgligt. Och man kände ju det lite från skådisarnas sida också, alltså genom deras performance, att det här var även de som riktiga personer som tog farväl av Carrie Fisher liksom. Så att det kändes, det gjorde det faktiskt. Så, att, så det var ändå ett sätt att lösa det på, för hennes död viktig för handlingen, just i att få han att vända Kylo till den ljusa sidan. En annan lite rolig scen jag gillade var en lite så här podracer fight, alltså när de åkte där i öknen och så här, som filmades som The Podracer i episode 1, men det var mer coolt. Och jag fick också lite homage nästan till nästan lite speederbike-chaset från Jedi där också, när de är i den här canyon och de slår in i väggarna och alltså lite så, jag bara gillade hela den sekvensen. Och när de var nere i den här gärna sjunker kvicksanden och den här jätteormen och sånt. Jag gillar när Star Wars har lite så här creatures. De här stora grejerna. Väldigt många hela filmen, alltså många nya creatures. Jag tyckte det var häftigt. Hela scenen när Poe skulle tända ficklampan där nere och så Rey kommer med ljus och zoomar och tittar på sin lilla så ficklampa. Ja, men humorn var bra i det. Ja, det var inte den här krystade som Last Jedi-humor liksom, utan det var bättre med alltså. För JJ är ju roligare än Ryan som bara är en pampus.
Ska vi prata lite om Luke? Det tycker jag, ja, det tycker jag. För där får vi också en rätt stark reaktion mot The Last Jedi som introducerar Luke i den här filmen. Ja. Men ändå, så jag trodde ändå att JD kanske skulle mässa mer med det. Men han har ju ändå kvar liksom att nej, men Luke faktiskt liksom dog i där. Jag trodde han skulle kanske ändra det. Men jag gillade ändå hur han ändå löste det, alltså just karaktärsmässigt för Luke, att han kändes mer som sig själv i denna liksom. Han var mycket gladare, mycket i denna. Nej, men så som han är liksom som karaktär. Han var ju liksom, och jag gillar ändå, och det är väl så här, går till han också liksom, att man fick ett avslut på karaktärerna, och det är så här fint att man kan göra det i Star Wars, som de kan komma tillbaka som så här Force Ghost och sånt liksom, att för när de dör så blir det ju slut bara bort, och det var det jag kände liksom, att det var så som, jag var inte redo där liksom, men så kommer han tillbaka här och liksom man får ändå säga hej då till honom på ett mycket bättre sätt, och han liksom, ja, och så får han lyfta upp sin X-Wing liksom, ja, lyssnar man på musiken där, John Williams igen, så är det ju samma musik som när Yoda lyfter upp X-Wingen i Empire också, så, här, så att han kan ha nu den kraften att göra det. Och så, bara en kul grej, för det är verkligen Ryan Johnson, vi bryr oss inte om vad du har gjort. Nej. Så att han verkligen fångar ljusabeln istället för att kasta på liksom, Nej, men jag gillar verkligen hur jag gillar faktiskt det också. Liksom. Nej, men just så sagt, bara det här som du sa, lyfter upp det, och så bara ler han när han gör det också. Det är mer Luke det på något sätt. Ja. Nej, men det var snyggt. Jag gillar det. Jag gillar scenerna mellan han och Rey när de satt och pratade om allt möjligt och gav Rey hoppet. Återigen, jag gillar verkligen Daisy Ridley i den här filmen. Jag tycker hon är jättebra. Jag också. Och de får hans X-Wing då, som han alltid har haft. Och sen, är vi framme vid slutslaget lite grann, eller vad vi säger där. Epic battle och så. Med alla Star Destroyers och grejer. Och så. Och innan det så får vi reda på att han Hux ju är ju en spion för rebellerna och så. Kom också jävligt left field, alltså. Man typ bara, och så bara throw away den karaktären. Men typ, jag tror inte de riktigt visste vad de skulle göra med den karaktären. Nej. Och vi har ju Richard E. Grant ju som General Pride här, och han passar ju till den här typiska imperie så av scenen och så. Men sen tycker jag ändå, som sagt, när de sköt han Hux, att det gick var också lite väl snabbt så där, för Hux har ändå varit med en del, alltså, även om man gillar eller hatar honom och så här, så bara att skjuta honom, han bara trillar bara så här, nu klipper vi till någonting annat liksom. Alltså det gick väldigt snabbt, bara en sån moment också liksom. Det var lite som att kasta bort karaktären liksom. Ja, som sagt, han förtjänar ändå lite mer än det, kan jag känna. Men man kan ju inte få allt. Nej, precis, så är det ju. Nej, men då är det mycket så här att Kylo fixar sin hjälm igen lite så här, och folk bara hur han, alltså att han ändå går tillbaka lite till the dark side i början, och sen jag vet inte riktigt var jag vill komma. Eller hur? Ja, precis. Men, jag tänkte också, varför, why are you skipping to the beginning, man? Skip. Men slaget då, med alla rymdskepp och grejer. Det kändes också lite så, alltså det var ju coolt så, det kändes också jag var lite underwhelmed. Precis, för att det var lite unearned. Man kände liksom också att de hade liksom inte riktigt byggt upp till det heller. Och det kände man ändå att Ryan försökte bygga upp lite, att med slutet i Last Jedi, att det liksom så här, ja, men hoppet spreds i med folket liksom. Ja, jag önskar att de kanske hade, ja, man hade kanske fått se det lite i den här filmen, för att bara istället för att ha för helt från ingenstans så kommer alla liksom. Ja. Alltså, det är också en väldigt liksom enkel och bekväm lösning, även om det såg väldigt coolt ut. De avatarade ju, alltså James Cameron avatarade slutet. Ja. Alltså, det var ju verkligen, det var typ det jag tänkte på. Men det hade ju varit coolt om de hade byggt upp det på ett snyggare sätt liksom, vilket de inte hade gjort. Och sen skulle jag bara vilja ha lite mer av själva rymdslaget också. Faktiskt, det var så mycket slag. Nej, det var liksom, vi stod i ett skepp som kraschade, men det är inte som att det följer någonting. Nej. Eller, nej. Alltså, det måste du också bygga
bygga upp mot. Visst, de har ett litet mål sådär, men de måste ändå bygga upp lite mer mot det så du får en spänning i det liksom. Inte bara visa fyrverkerier i princip. Alla, men jag tyckte ändå alla tjejer, jag var inte direkt orolig för någon faktiskt. Alltså jag kände att alla var, även Finn och Rose som sprang runt där uppe. Jag typ bara sa, var aldrig orolig. Och på tal om Rose som tar en enorm backseat i den här filmen. För också för att, backlash, för folk gillade inte henne. Hon är ju knappt med liksom, och gör väldigt lite i denna filmen. Men det är lite synd alltså, man, även om man inte gillade karaktären, så är det kanske orättvist mot skådespelerskan att hon liksom får den behandlingen på grund av sura fans liksom. Ja, det är svårt, för hela denna filmen är så mycket just en reaktion mot sura fans liksom. Så att, men jag håller med, det skulle stått på sig kanske lite mer sådär. Och inte bara, inte, sen självklart ändå respektera fansen nu mot slutet, det är inte det, men ändå kanske stått hold your ground lite grann med vad du försöker berätta i det. Sen har ju Palpatine också löst upp god mode när han bara skjuta blixtar i och typ alla skepp bara, man bara varför behöver du en dödsstjärna överhuvudtaget? Om du är så kraftfull, why did you lose? Typ han har blivit så här kraftfull. Han var inte så kraftfull innan. Han har blivit det. Han dränerar ju både Rey och Kylo där, så han har väl lite extra. Och så ska man då ta vad han säger, att alla Sith som har så här, det har han nu inom another sig. Another avatar moment. Alla avatarer lever inom avataren liksom. Precis. Alltså, men det var coolt. Jag tyckte det blev ändå så här klassiskt. Jag vet inte hur ska jag säga, fantasy slutfilm, alltså typ Voldemort versus Harry liksom. Ja, precis. Alltså, ja, det kändes väldigt så här klassiskt fantasy slut nu med hennes varför folk säger att liksom, de played it safe som det är liksom, ja, de tar inte ut några gränser liksom. Ja, men jag gillade ändå det med att liksom man fick höra alla Jedis och sånt och man fick höra Yoda och Ewan McGregor och liksom, Hayden Christensen, ja, precis, och du fick höra flera av röstskådespelarna. Liam Neeson, du har flera av karaktärer. Guinness. Ja, och hon Ahsoka som är Anakin's Padawan, alltså från serien är med. Alltså det är massa från animerade som är med, bara coolt, röster. Och det är rätt coolt faktiskt. Att även om man gärna hade sett det lite mer visuellt. Absolut. Kanske lite grann. Ja. Men det var ändå coolt att gå ut förbi de här blixtarna och så bara ut i rymden och så kom de här rösterna. Så jag tyckte jag hoppades på att vi skulle få oss, du som jag var, att de kan komma upp så och så ser de. Liksom. Jag hade bara varit coolt om alla Jedis hade liksom kommit upp bakom Rey och liksom och hon hade kunnat ta kraft från dem. Typ så, det hade varit riktigt fett. Men det kan jag tänka mig hade varit very expensive to do. Det hade varit nice faktiskt. Men det är så lite blixtarna tillbaks mot Chasen. Han är ens weakness där. Det är från Revenge of the Sith såklart. Det är det som lämnar han så konstig och så där också. Så det är ett slut, han exploderar och allting förstörs i princip och så. Och sen så får vi ju också ett slut för Kylo Ren där. Att hon, Rey i princip dör av att döda kejsaren liksom. Och Kylo Ren som har trillat ner i en crack någonstans och sådär, kommer upp och ger sin kraft till henne ju i princip. Och tydligen så dör det. Ja, precis. Men det var lite mycket så back and forth där också för att jag skulle bli investerad i liksom, man typ nej, Rey dödes bara. Nej, men först dör liksom Kylo och sen dör Ren och då kommer Kylo tillbaka och sen så upplever Kylo Rey och sen så dör Kylo igen. Så det var liksom mycket så här liksom, det var lite mycket back and forth där för att man skulle kunna bli investerad. Why the kiss? Alltså, I get it, but why? Alltså, jag typ så här, it did nothing for Det gjorde inte så mycket mer, men det störde inte mig heller. Nej, alltså, det störde inte riktigt mig heller. Jag typ bara ser inte riktigt poängen för det. Alltså, för att jag menar, alltså, jag är Raylo-fans där ute. Jo, precis. Har de egentligen byggt upp någon sorts romantisk grej med dem? Det har ju varit mer en ally-grej. Liksom, att vi ska styra tillsammans. Inte för att jag är typ attraherad av dig, men för att vi båda är fett starka och liksom typ vi kan göra det här. Jag håller med dig att det har inte varit sådär typ, men jag fick nog kanske min romantiska jag fick ändå lite romance även i Last Jedi faktiskt lite grann ändå mellan dem, lite blicken och det här de håller alltså händerna igenom sina visioner och så lite sådana hintar kanske lite, men sen är det ju också fanservice såklart och sådär va.
Men jag gick lite, kanske lite snabbt där han bara lägger sig ner och försvinner väldigt. Ja, också en scen som, ja men låta andas lite. Det är okej om han, alltså han behöver inte bara liksom lägga sig ner direkt och dö liksom. Ni kan låta, men han skrattar ju faktiskt och var faktiskt glad och lite så. Då har man inte sett han innan riktigt. Ja, och sen ja, avslutas ju filmen. Ja, får en liten celebration där. Chewie får sin medalj. Äntligen får Chewbacca sin medalj här. Det var ju faktiskt väldigt fint, tyckte jag. Lite så. Vi ser också, vet inte varför egentligen, för att de har inte etablerat de här skeppen ute i galaxen så mycket så. Men vi ser ju liksom när de kraschar och så. Independence Day slutet. Independence Day slutet. Men det var kul att se Cloud City igen. Och det var kul att se Ewoksen igen. Jag blev bara, oh, det är Ewoksen. Han satt bredvid mig, han bara, ja. Ja, men det var lite kul. Jag tyckte det var kul. Men det är också som sagt, man kunde etablerat med att den här flottan var ute i galaxen. Kan det varit större krig runt om i hela galaxen? Ja, då kunde man visat från flera olika platser. Slag och med, precis, medan slutslaget där höll på. Så hade, för då hade det också känts lite mer där. Alltså, de har väldigt bråttom med den här filmen. Och sen kommer Rey då tillbaka till Tatooine, till Lukes gamla... När allt började. Och jag gillar det. Alltså det, jag gillade faktiskt slutet. Alltså så här, för det kändes så här lite full circle för hela... Alltså 9 episoderna liksom. Alltså så här, det alltså så här, vi börjar på Tatooine, avslutar på Tatooine och att Luke och Leia fick komma tillbaka där i form av lightsabers och liksom de... Ja, tredje gången jag fick tårar kan jag säga. Nej, men jag gillar det. Jag tyckte det var fint. Vem var hon gamla tanten? Var det någon man skulle känna igen? Nej, okej. För jag tänkte, när hon kom så tänkte jag okej, detta är säkert någon som jag bäst ska veta vem det är. Men jag, I have no clue. Okej. Och sen så tar hon Rey då, Skywalker namnet. Ja. Och det är som Luke sa innan när de satt och pratade, att det finns saker som är viktiga än blodsband och starkare än det också, att det behöver inte betyda allting och så liksom. För att, det finns ju verkligen ingen Skywalker kvar överhuvudtaget. Precis. Jag måste bara säga också, den karaktären som jag verkligen har tyckt om tappa bollen med helt, det har varit Finn alltså. Alltså från första filmen då Finn ändå var intressant, han var always stormtrooper som liksom så här defektar och så här. Men sen, alltså vad Ryan gjorde med honom, ingenting, han bara var ute på något fjantigt mission som inte ledde någonstans. Och sen visste de inte riktigt vad de skulle göra med Finn här heller, utan han hänger liksom bara med. Men alltså, hade du plockat bort honom från storyn både i 2:an och 3:an så hade det knappt gjort någon skillnad. Eller som de hintar till i The Last Jedi när han är på väg med den här superlasern i slutet, att ja, men låt han köra in igen, för det hade verkligen varit full circle att han offrar sig för någonting större, han är inte längre. Nej, så Last Jedi första gången, perfekt slut för honom, bara låt han nu göra det, så tyvärr så slutar det inte det. Men jag håller med dig, de vet inte riktigt vad de ska göra och det är synd, för de skulle kunna, en stormtrooper som blir god och vad han kan gå igenom i det läget, hade ju faktiskt de kunnat göra ganska mycket med honom. Och likadant här, alltså, han träffar ju den här nya karaktären också på den här planeten där dödsstjärnan finns. Ja, Janna. Ja, precis, Janna. Som också är en stormtrooper som har defektat, tydligen en hel liksom så här garrison som har defektat. Men sen så får vi ändå typ bara se hon och han. Alltså så här, vi får inte se någonting av de andra, vilket var lite synd. Alltså det har varit kul att kanske ha den här defekta och liksom stormtrooper armén som typ går emot liksom. Jag vet inte, det hade varit coolt att göra någonting mer med det liksom. Jag håller med dig. Det blev inte någonting av det heller liksom. Så att det är nej, men som sagt, det finns lite så här missed opportunities i den också, rent storymässigt, så kan jag känna. Så återigen, de har för bråttom. Så här, och manuset är väldigt hoppigt som sagt, så. Nej, men så, för att jag tror att också det märks att han vill få in allt han vill i denna filmen, men det, han hade nog lätt kunnat göra 2 filmer. Alltså de hade kunnat dryga ut det och bara så här, men okej, vi puttar bort Last Jedi och så gör vi en film som är mittenfilmen och sen så gör vi slutfilmen så att JJ får göra sina 3 liksom. Och sen så är Last Jedi bara ett så här side mission. Ja, det är väldigt intressant hur det här hade kunnat bli om JJ hade gjort hela och då hade haft en vision från början då, och Lawrence Kasdan som var med och skrev manuset till den första då, Force Awakens, som har skrivit Empire och Jedi och allt vad det är.
hade haft en mer punch i slutet än vad du har, för nu blir det mycket som sagt av handlingen som bara går ut för att reparera den här skadan liksom, så de hinner inte mer riktigt att etablera, alltså tillräckligt mycket tid för de nya karaktärerna eller andra arcs som du säger med Finn, att kan göra mer med honom och så. Det är lite synd, det är lite synd, men återigen, Disney har ingen annan att skylla än sig själva. Men jag bara säger att av de nya tre så är fortfarande Force Awakens min favorit. Det är min också. Och sen i denna finns det fina emotional moments som jag verkligen gillar. Och jag gillar faktiskt hur det slutar för vissa karaktärer. Jag också, absolut. Och jag gillar med vad jag kommer ta ifrån den här nya trilogin, så är det definitivt Rey som jag gillar. Även om många är kritiska mot den, så gillar jag verkligen skådespelarna och alltihopa. Så Adam Driver tycker jag är enastående genom allting och så. Och John Williams musik, John Williams sviker aldrig oss. Han är ett geni, det är jättebra soundtrack i denna. Det är sång av de gamla teman som kommer tillbaks och så här kejsarens tema och så här, som bara var en kör innan. Det spelas det på lite olika sätt just i denna filmen och så. Och det var kul att höra Imperial March igen liksom. Och sen lite äldre låtar då som kommer in då. Ja, jag gillar det. Det var också fint. Ja. Det var, det är väl det största. Precis. Det finns mycket i det här kanske man kan plocka upp. Men det är kanske det största vi kan prata om. Har ni något mer att tillägga? Nej, jag tror inte det. Men det, ska vi, det är en film jag vill se igen. Jag tror detta är en film jag kan gilla mer efter fler viewings. När man väl har släppt liksom de expectations man hade liksom, och bara säga det för vad det är. Medan Last Jedi var en film som sjönk desto mer jag såg den, så tror jag att detta kan vara en film som kommer att stiga desto mer jag ser den. Det är bara en känsla jag har liksom. Det är intressant, det ska vara intressant att se alla tre, alltså jag tar en kväll till det och bara säga alltså, hur man känner med Last Jedi och denna ihop liksom, och så. Ja, helt enkelt. Då gott folk, så vet ni ju att ni ska gå in på vår YouTube-kanal, prenumerera, gilla, dela. Har ni sett Rise of Skywalker? Vad tyckte ni om filmen? Skriv gärna i kommentarerna, men spoila inte för mycket i början, utan bara skriv lite generellt vad ni tyckte och så. Vi finns ju på Spotify, iTunes, gilla oss på Facebook, följ oss på Instagram. Ja. Roliga filmsnuttar och bilder från samlingar. Ja, vi lade upp bilder från premiären nu. Vi var där och lite så. Följ oss på Twitter om ni vill ha en snabb, bra grej när vi lägger upp nya klipp och sånt. Kan man få en liten notification genom Twitter. And all that good jazz. Ni vet vad ni ska göra, självfallet. Då har ni lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja, tja. Tja. Tja.